Hej på er, Sofia Åhman här. Vad kul att se er alla SPF Seniorens medlemmar. Jag har fått lite frågor på Facebook-kontot och den här gången så är det Mona i Övik och Frida i Östersund. Mona skriver, mina ben är som pinnar, hjälp, vad ska jag göra? Alla muskler har försvunnit. Och Frida, hon har artros i knä och höft och vill ha ben- och rumpövningar. Så här kommer 3 bra ben- och höftövningar för er. Den första övningen, är det bra att ha någonting att hålla sig i lite grann, kanske en stol. Och så står jag på ett ben och så duttar jag i tån framför, på sidan och bakom. Så ser ni att det blir som en liten halvcirkel här och bakom. Och jag böjer benet och sträcker, böjer och sträcker. Och det andra benet har jag rakt. Så här får jag jobba med både ben och rumpa och med utsidan av höften. Jättebra övning både för knän och för höfter. Och så kommer ni ihåg att byta ben naturligtvis. Kanske ungefär kring 10 stycken på varje sida. Nästa övning jag ska visa, den är lite så här vardagslik. Jag tänker mig att det är någonting man ska liksom plocka upp från marken. Så man tar ett litet steg fram och så böjer man sig ner. Och så byter man, så tar man annat, ett litet steg fram. Och här får man gärna prova att nästan falla fram. Och så nästan falla fram. Så att vi får jobba med att vara lite snabba och plocka upp. Och riktningen kan du ta lite åt sidan om du vill. Eller rakt fram. Och om du känner dig bekväm med det här och det funkar bra, då kan du gå djupare ner, nästan ta i golvet. Eller kanske till och med ta ett längre kliv fram. Så mer utmanande ju längre steg du tar, mindre utmanande ju mindre du gör rörelsen. Ungefär 10 gånger där också passar jättebra. Man blir inte andfådd. Och sista övningen, en riktig rumpbrännare. Och då kan du ställa dig, jag kommer visa ett annat alternativ också, men det enklare alternativet här. Lyft benet rakt ut och tillbaka. Rakt ut. Och här kommer det kännas ordentligt på utsidan av höften. Vill du göra den lite tyngre, häng med ner på golvet. Och så lyfter du upp ena knät. Upp och ner. Upp och ner. Och vill du ha lite extra tungt, upp, sträck, tillbaks och ner. Och hörni, kom ihåg att ta andra sidan också. Ja, där, där, där. Ja, och sen är det ju så, ni som har artros, det gör lite ont när man gör det, men svullnaden ska ha gått bort efter 24 timmar, så är det okej. Lycka till med träningen!